Det kan ju liksom vara skillnad på allt. Vissa har jättelånga blygläppar. Håret, hur det växer. Olika färger på allting. Det är väl ganska självklart att alla snippor inte ser likadana ut. Det första jag tror att man märker liksom skillnaden, det är liksom hur stora de inre läpparna är och liksom hur mycket de hänger ut och hur långa de är. Alltså olika storlekar på typ blygläppar. Eller typ hur bara själva snippan är formad. Det finns olika färger, olika storlekar. Vissa har liksom mycket behåring, vissa har lite behåring. Det finns väl lika många olika sorters snippor som det finns personer som har snippor. Ja, snippor kan se ut på alla möjliga sätt. Storleken och utseendet på blygdläpparna, venusberget och klitoris är olika från person till person. Till exempel kan blygdläpparna vara olika stora, ha olika färg och det är vanligt att de inre blygdläpparna hänger utanför de yttre. Ändå finns det många som tänker att snippan bara ser ut på ett sätt. Jag tror inte folk vet typ om att man kan ha mindre blygdläppar eller typ större eller olika. För mig så tog det ganska lång tid innan jag insåg att det ser väldigt olika ut. Flera av mina vänner och så, vi hade ingen aning om hur annorlunda det kunde se ut. Speciellt inte att blygdläpparna kunde vara olika stora och så. Jag tror att det är för att man pratar inte så mycket om det. Och då blir det liksom att man vet inte så mycket heller. För att det är även en grej man kanske inte direkt vill fråga om. Och då blir det liksom mycket frågetecken kring det. Några coola fakta om snippan. I puberteten brukar de yttre blygdläpparna och huden som sitter över klitoris bli mörkare. Det är för att det finns mycket pigment där. Och om du skulle sola naken skulle du märka att snippan fick mer färg än resten av kroppen. Slidan är helt unik i hur den kan ändra storlek. Den kan gå från att sluta sig runt ett finger till att föda fram ett barn för att sedan dra ihop sig igen. Snippan är känslig för beröring. Så känslig att man kan få något som kallas för orgasm. Till exempel när man tar på sig själv så det känns skönt. Det kan kännas som en stark, härlig eller pirrig känsla. Det är mer ovanligt när man pratar om snippan än typ bröst och mens och sånt. Men man ser ju dem aldrig. Jag vet inte om jag någon gång kanske sett någon annans. Så då är det väldigt svårt att veta. Då är det ju så här, då tänker man att alla är väl som min typ. Det var väl mer ifall man liksom så här märkte ifall någon hade fått hår eller inte. Eller om det var typ att någon rakade sig. Ser man på någon annans, då kanske man blir lite så här. Men varför ser min ut så här och henne så där? Precis som att alla har olika utseende på våra kroppar och våra ansikten så ser också alla snippor lite olika ut. Så man gör sig själv en tjänst om man inte håller på och jämför sig för mycket med kompisar. Utan vi ser alla olika ut och det är helt okej. Det är inget som är bättre eller sämre än något annat. Okej, vi vet alltså nu att snippans utseende är olika för alla. Om du vill få bättre koll på hur just din ser ut kan du lägga en spegel på golvet och sätta dig på huk över den. Genom att du lär känna din snippa så kan du också ta hand om den bättre. Var stolt över den. Du som ska tycka om den, det är huvudsaken. För det är, du kommer få leva med den hela ditt liv. Vad finns att skämmas över? Liksom, mer än hälften av jordens befolkning har en sån. Och alla ser olika ut. Det är fint att vara unik. Och man får tänka att det är ens egna grej. Så man får vara stolt över den. Jag tänker att den är fantastisk. Den är liksom självrengörande. Den kan tillföra så mycket njutning. Den hjälper till på vägen om man vill skaffa ett barn. Typ det bästa med våra kroppar. Jag tyckte det var jättejobbigt att börja få hår där nere. För ingen av mina kompisar som jag frågade hade det. Och då trodde jag att det var något fel på mig. Och att jag var för tidig och det var konstigt. Jag bara, varför växer det hår där typ? Jag blev lite stressad för jag tänkte nej. Jag tänker inte använda rak hyvel. Det var säkert så här blygläppar och så här, och så här olika stora, hur stora, mindre eller större. Så här. Alltså jag vet faktiskt inte. Jag har inte typ sett någon annan snippa på jättelänge.